Hej! Vi ska prata om neurala nätverk med ett dolt lager och hur de tränas. Vi ska inte gå så mycket på djupet på detta, för det är ganska bökigt. Men någonting ska vi säga om det i alla fall. Och det här kommer bli på en relativt hög nivå när det gäller att liksom derivera med kedjeregeln och sådär. Så var förberedda på det kan man säga. Men vi tänker så här, vi har ett sånt här nätverk med två lager. Och så säger vi att vi ska ta något sånt här mönster vi ska känna igen där vi just behöver två lager. Så det skulle kunna se ut så här till exempel. Det här har vi pratat om tidigare. Så det här är ju ett exempel på ett mönster som då inte är linjärt separerbart med en linje. Det vill säga om vi ritar upp det här. Och så ritar vi upp de olika varianterna när vi har dem så kan vi inte, här skulle vi då ha y lika med 1 i det här fallet och här skulle vi också 1 men där skulle det vara 0 och där skulle det vara 0. Och det går ju inte att rita en linje här. Så att vi ska se till att nollorna hamnar på ett ställe och ettorna på den andra sidan linjen utan vi måste ha just två linjer helst sådär någonting. Så därför vet vi att vi behöver den här. Om vi nu säger så här, vi vill använda gradient-descent-metoden till att träna det här nätverket. Så måste vi känna till derivatorerna. Och det här börjar bli lite jobbigt. Så om vi säger så här att vi har prediktionen för någon av de här, så ska vi beräkna derivatan. Eller låt mig säga, vi börjar om. Vi ska göra så här, det genomsnittliga kvadrerade felet i det här fallet är ju en fjärdedel. Gånger summan från n lika med 0 till 3. Av prediktionen med nummer n minus etiketten med nummer n upphöjt till 2. Och n kan vi alltså se i tabellen här då som 0, 1, 2, 3. Ja, och så ska vi då derivera den här med avseende på alla de här olika parametrarna som finns här. Det finns ju då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parametrar. Så det ska vi försöka göra. Vi ska inte gå in på allt för mycket detaljer hur vi gör själva gradient-descent-metoden. Utan vi ska faktiskt bara titta på hur vi hittar någon av de här derivatorna och se lite mönster i hur det funkar. Men innan vi börjar så vill jag lägga till en beteckning här. Det som kommer ut härifrån, eller rättare sagt, man kan säga att det som går vidare och multipliceras med V0 här. Jag vill sätta ett litet namn på det innan vi går vidare, A0. Och det som går vidare här kallar vi för A1 eller aktiveringen. Alltså, när vi tar X0 gånger V00, X1 plus V10, lägger ihop de produkterna, adderar B0, så lägger vi på sigmoidfunktionen så får vi A00. A0. Kanske kan jag skriva upp det. Sigmoidfunktionen av x0 v00 plus x1 v10 plus b0 om vi följer de där. Och motsvarande sak här då. Sigmoidfunktionen av x0 gånger v01 plus x1 gånger v11 plus b1. Och det är ju sen då det vi multiplicerar med för att gå vidare dit. Ska vi se, kan vi flytta på det här? Så där istället. Så det här är ju genomsnittliga kvadrerade felet för nätverket. Och det här är ju då en funktion av alla de här olika parametrarna, 9 stycken. Så det här är en 9-variabel funktion. Och så ska vi försöka hitta de olika derivaterna. Innan vi börjar med det så kan vi väl ändå försöka skriva det här genomsnittet kvadrerat på lite olika sätt då. Om vi tar det en nivå till så kan vi ju säga att den här prediktionen, den beror ju på, vi tar A0 multiplicerar med det som kallas för V0 här och så tar vi A1 multiplicerat med V1 och så lägger till B och så tar vi sigmoidfunktionen av det. Så vill vi skriva upp det här i ett led till. Så är det alltså A0 gånger V0 plus A1
gånger V1 plus det jag kallar för B där då. Minus YN så uppe till 2. Så här skulle man kunna säga att har jag bara beräknat A0 och A1 så är det relativt enkelt att beräkna derivatan till exempel med avseende på B eller V1. Det fungerar precis som förut när vi hade att här till de där två kom x1 och x0 in. Så vi kan säga så här att som ett litet mellanled här så kan vi säga att om vi ska derivera, jag kallar funktionen för MC även om det kanske inte är så matematiskt snyggt att skriva på det här sättet. Om jag ska derivera den här med avseende på, vi hittar på V1 till exempel. Då kommer ju derivatan bli nästan identisk med det vi har gjort tidigare i kursen. Det vill säga vi deriverar den yttre funktionen. Vi får 2 gånger prediktionen minus etiketten. Ja, vi ska ju ha med summan och allt det där också förstås. Vi ska vara noga. Summan. Och så får vi då 2 gånger det här. Och så får vi fortfarande precis som förut derivatan av sigmoidfunktionen. Vilket är sådär. Och sen när vi väl har fått derivatan av sigmoidfunktionen så ska vi alltså derivera den innersta funktionen med avseende på V1. Och då ser vi att jag har skrivit lite fel också. Jag borde skrivit V0 där. Men vi kan fortsätta derivera med avseende på V1. Det vill säga den där då. Då ska vi alltså multiplicera sen med A1. Så vad är det här då? Det är den liksom yttre derivatan. Det här är derivatan av sigmoidfunktionen kan vi säga. Och det där är den inre derivatan. Så. Det följer precis samma mönster som förut. Så för de här som inte, de här parametrarna som är liksom närmare prediktionen om vi säger så. Så är derivaterna precis lika. Och det här värdet får vi då räkna ut. Med hjälp av vikterna. Men då ska vi derivera till exempel masende på V00 så börjar det bli lite mer problem då. För då måste vi expandera den här A0 så att vi får syn på beroendet av V00. Så jag tar det här uttrycket, hela det här uttrycket som finns här, alltihop det där. Och så ska jag slänga in det på A0s plats där. Och egentligen, om jag verkligen skulle göra det så ska jag väl ta hela det här uttrycket och sätta in det där också. Men om vi nu har bestämt oss för att derivera med avseende på V00. Den här innehåller ju inte V00 så jag behöver inte göra det. Så vi säger så här att det jag vill göra nu det är att jag vill hitta derivatan av genomsnittliga kvadrerade felet med avseende på V00. Och då skulle jag i alla fall behöva liksom expandera den här funktionen så jag ser vad A0 är för någonting i förhållande till V00. Så samma, jag börjar med andra ord med att uttrycka den här funktionen som en fjärdedel gånger summan. Och den ska gå från 0 till 3 fortfarande. Och det är sigmoidfunktionen av. Och då ersätter jag så A0 där med det här uttrycket jag har där. Så tidigare då så stod det A0 här. Och nu ersätter jag det med X0 gånger V00 plus X1 gånger V10 plus B1. Och det där skulle sen multipliceras med vad då? Det ska multipliceras med V0. Jag ska bara kolla så det blev rätt där. Så det var X0 gånger V00, X1 gånger V10 plus B0. Ja, det är lätt att göra misstag.
Och det hade varit lättare om jag hade haft bilden av nätverkets struktur framför här. Kanske ska jag lägga till den. Ta och kopiera den där och se om vi kopierar den. Oj, oj, oj. Nu kanske det är lättare att förstå vad vi håller på med här. I alla fall lite. Och så la jag den såklart på ett dumt ställe så jag inte kan. Okej. Okay. Bra content det blev när jag sitter och bara mumlar för mig själv. Vad var det vi skulle göra med? Nu var vi inte riktigt färdiga här. Vi skulle ju ta det här uttrycket. Nu har vi alltså bara ersatt A0. Och så ska det här multipliceras med V0. Och för att inte skriva superlångt uttryck här så skriver jag bara A1 och V1 och plus B. Plus B. Och sen så skulle ju alltihop det här då. Så det här som är skrivet här, det är alltså A0. Och det ska multipliceras med V0. Och så det kommer där. Och sen så A1 och V1 och B. Och det ska vara inuti den andra. Den där sigmoidfunktionen. Och sen så ska vi ta allt det där minus prediktionen. Så vi får rita en ännu större parentes här då. Eller inte minus prediktionen utan etiketten skulle vi säga. Och man skulle såklart kunna expandera A1 också. Men eftersom A1 inte beror på V0. Så kommer den där bara vara en konstant. Ur vårat perspektiv. Så vad är det vi har gjort nu? Det här var alltså A0. Det som här kommer ut och ska multipliceras vidare sen med V0. Ja, det här ser ju ut att vara en härlig derivata att reda ut. Så nu ska vi derivera det här med avseende på V0. Så det är nästan som vi behöver stryka under det så vi vet vad vi håller på med. Den där ska vi alltså derivera med avseende på. Och då är det ju väldigt många lager av inre och yttre funktioner här. Men det börjar ju som förut. Att vi har en jätteyttre derivata som bara ska flytta ner tvåan där uppe. Ner till framför. Och sen så ska vi fortfarande börja med att vi deriverar med avseende på den näst inre derivatan. Som är då sigmoidfunktionen av någonting. Minus den där. Och då får vi alltså sigmoidfunktionen eller vad ska man säga y-hatt gånger 1 minus y-hatt så det är sigmoidfunktionens derivata. Och då är vi liksom nere till nivån där vi ska börja derivera med avseende på det som står här som kallas för a0 och det är ju en sigmoidfunktion så derivatan är a0 gånger 1 minus a0 och sen är vi nere på nivån att vi ska derivera med avseende på det som står längst inuti den sigmoidfunktionen. Så det här kommer bli en himla kedja, bokstavligen med kedjeregeln, när vi ska derivera. Men varför kan jag inte få svart när jag vill ha svart? Vad är problemet? Blir det svart nu? Nej. Vi ser. Kan jag få svart sådär? Så. Fortfarande en fjärdedel och summan är framför. Och så skriver jag den första. Och då väljer jag att skriva med de här symbolerna. Så blir det lite lättare att både förstå och ja, fatta kan man säga. Eller både skriva och fatta kanske. Så att vad var det allt? Vad var det jag gjorde nu då? Jo, alltihop det här. Är ju alltså y-hatt n. Så nu tänker jag alltså att jag deriverar det här. Precis som att jag har min funktion y-hatt n. Och den beror någon gång av v0. Och så eftersom vi ska ta in i derivatan av den då. Så blir nästa steg y-hatt n. Gånger 1 minus y hat n. Ja. Så då har jag liksom deriverat med avseende på den här y hat n
funktion, eller inte med avseende på den, utan deriverat den med avseende på någon inre funktion. Och nu ska vi alltså gå vidare till att derivera då med avseende på V0. Så nu kan man säga att nu är jag här inne, inuti den andra parentesen här. Så är det här uttrycket, jag vet inte om jag ska försöka markera det på något sätt då. Det där var ett jättedåligt sätt att markera det på. Okej. Den färgen kanske blir bra. Så. Varför vill den inte vara med mig? Okej, men om jag bara gör så här då. Nu är vi. Men vad 17. Nu vill den absolut inte vara blå längre. Fan. Okej, vi gör så här. Det här som står här inne i de här parenteserna. Nu ska vi derivera det här uttrycket med avseende på V00. Då kan man säga att det här som kommer på slutet beror inte alls av V00. Så det blir bara 0. Och så deriverar jag det här med avseende på V00. Då kommer det börja med att jag har en sigmoidfunktion gånger V0. Så V0, det är ju bara en konstant i det här sammanhanget. Så den får följa med eftersom den är multiplicerad. Sen ska jag derivera A0 med avseende på V0. Och det här är ju en sigmoidfunktion som vi kan kalla för A0. Och dess derivata är precis som förut med sådana här sigmoidfunktioner. 1 minus A0. Och sist så ska jag derivera med avseende på just V0 längst inne här då. Och då är ju derivatan x0. Jag känner att det där inte blev svintydligt. Så vi får nog verkligen ta det någon gång till. Jag ska se om jag kan få lite hjälp här av färger på pennor och så vidare. Men nu verkar det gå så där för mig idag. Tror vi att vi kan rita med den där då. Så den första delen här. Jag hoppas att den här delen är någorlunda. Men varför blir det inte rätt färg? Ja, strunt samma. Den första delen här, det är ju helt enkelt att jag deriverar den här funktionen. Eftersom den allra yttersta funktionen är y hatt minus yn upp till 2. Så ner med 2an och den inre funktionen. Går med den inre funktionens derivata och då ser jag så den inre funktionen nu som y hat n minus yn. Och yn är ju bara konstant så den blir 0. Och derivatan av y hat n är på det här sättet. Eftersom det här är liksom en sigmoidfunktion. Så det här kan vi säga y prim av n kan vi säga. Sen går vi vidare på nästa del då. Då har vi det här uttrycket som är innanför det första sigmatecknet. Så här har vi den här funktionen. Och nu ska vi derivera hela det här uttrycket som står här inne med avseende på V0. De här tre på slutet, de är bara konstanter. Sen kommer det en funktion här som beror av V00. Och den är multiplicerad med V0. Så det första vi kan göra är att V0 får vara med som en faktor. Det andra vi ska göra är att vi ska derivera den här sigmoidfunktionen som kallas för A0 med avseende på V00. Eftersom den yttre funktionen är sigmoidfunktionen så kommer derivatan bli dess värde gånger 1 minus samma värde. Så det här kan vi säga då är derivatan av A'. Och eftersom det är en sigmoidfunktion så har den där derivatan. Och den andra innersta derivatan är x0. Och som jag sa förut så märker jag att det här blir ju lite krångligt. Och vi ska absolut inte gå mer på djupet än så här. Men det kan vara en bra övning att kolla på hur går de här derivaterna till. Och det är i alla fall samma mönster för allihop. Och det är anledningen till att jag tar upp det dels för att veta lite om hur det går till med flera lager. Men också för att vi ska prata om hur man kan effektivisera den här träningen. Ofta i
så här maskininlärningssammanhang och neurala nätverk så finns det två begrepp som kallas för forward propagation och back propagation. Och vi ska prata om vad de betyder. Forward propagation. Ganska enkelt. Vi skickar in två x0 eller två värden x0 och x1 och så har vi våra vikter och bias, vi har alltså alla våra parametrar och så räknar vi ut prediktionen. Och då kan man ju säga att den går ju liksom framåt på något sätt. Vi börjar här med värden på x0 och x1 och så multiplicerar vi alla vikterna som kommer till det dolda lagret. Där lägger vi på bias och så använder vi sigmoidfunktionen. När vi väl har gjort det så multiplicerar vi igen med nya vikter, lägger på bias och sigmoidfunktionen ytterligare en gång. Hade det varit många lager här så hade man verkligen kunnat säga att liksom det är någon vad ska man säga, utveckling framåt i någon bemärkelse. Men den här backpropagation då, alltså för att sammanfatta, forward propagation är helt enkelt hur vi räknar ut prediktionen från några värden på perceptronerna. Så det är helt enkelt bara själva beräkningen. Och forward propagation betyder ju då mer att liksom beräkningarna sker i en riktning kan man väl säga. Back propagation då, vad är det? Jo, det är egentligen själva gradient descent-metoden, hur de här vikterna uppdateras. För då såg vi liksom här när vi gjorde den här kedjeregeln att vi började ju med att derivera den verkligen yttersta funktionen och sen liksom ännu lite mer inre funktion, ännu mer inre funktion och så vidare. Och hade vi haft ännu mer djup i den här så hade det liksom bara blivit en ännu längre kedja av de här. Då kan man säga så här, om vi jämför med när vi deriverade med avseende på en vikt som låg i det lagret lite närmare prediktionen, så ser vi att starten här är ju nästan identisk med starten här. Så man kan säga att för att räkna ut derivatan av en vikt som ligger liksom senare i nätverket, så räknar vi ut den här delen och multiplicerar med aktiveringen A1 i det här fallet. Och alla de här värdena de kan vi liksom använda när vi går vidare sen. Så den här beräkningen vi har gjort här av det första ledet, det kan vi använda för när vi går vidare. På så sätt så kan man liksom säga att för att beräkna derivatorna så kan vi göra beräkningen baklänges kan man säga. Där derivatorna av de parametrarna som är på slutet, de kan vi använda för att beräkna derivatorna av de parametrarna som är i början av nätverket. Och därför kallas det för backpropagation, att vi går liksom från slutet och till starten kan man säga. Så vi går bakåt i någon bemärkelse. Så en forward är att vi går från perceptroner till den neuronen som gör prediktionen. Så backpropagation, att vi liksom beräknar derivatorna åt andra hållet kan man säga. Och det bästa exemplet på det jag kan ge nu är just det här att liksom deriverar med avseende på någon parameter som är sent i nätverket, så har vi många gemensamma faktorer med det som kommer senare. Så vi fortsätter bara med att multiplicera på de olika delarna. Ja men bra, som ni märkte, det här är ganska jobbigt. Jag förstår om det här inte gick fram på en gång. Det kräver verkligen lite att man sätter sig in i det. Och jag lovar att jag kommer inte grilla er med såna här frågor. Det kanske skulle kunna komma en fråga någon gång på ett prov som skulle kunna vara någonting sånt här. Och man behöver helt enkelt bara hålla tungan rätt i mun och använda kedjeregeln om och om igen. Eftersom alla de här funktionerna är sammansatta i någon bemärkelse. De värdena som kommer in till den här neuronen där, de är ju med i nästa funktion och så vidare. Och det ska absolut inte ta någon derivata med djupare nätverken så här. Jag ska bara ta ett sista exempel och visa att det fungerar. Och återigen då, här
så behöver vi inte behöver inte förstå hur koden funkar. Men det jag gjort i grova drag är samma som jag sa förut. Jag har räknat ut den här liksom basen i derivatan. Och ju närmare preceptronen jag kommer, desto mer lägger jag på hela tiden. Det som kallas för backpropagation. Och jag har gjort det här. Ni får gärna använda den här koden i något senare tillfälle. Men ni behöver inte kunna förstå den riktigt om ni inte vill göra. Undersöka det väldigt djupt. Vi ser i alla fall att den verkar funka. Genomsnittliga kvadrerade felet på träningsdatan går ner i alla fall. Här på slutet ser vi prediktionerna. I det här fallet så skulle det vara just det mönstret som jag tog i exemplet. Och här ser vi prediktionerna att de är ganska nära det. Så det verkar jag ha fattat vad det handlar om i alla fall. Så det funkar. Vi ser att det är ganska många epoker här. Det tar lite längre tid att träna detta. Men principen är i alla fall den som jag tog upp alldeles nyligen här då. Och som sagt då, det här är ju lite krångligt. Men man får hålla tungan rätt i mun och så går det, och så kan det gå i alla fall. Okej, okay, jag hoppas ni gick att förstå någonting i alla fall. Tack för att ni lyssnade. Hej då.